Men snälla, ni bad om en klädhaul och jag tänkte att vi skulle göra en. Oh my god. Alltså jag har insett när jag flyttade att jag har väldigt lite kläder som jag faktiskt tycker om och trivs i. Och jag frågade er, när jag ändå behöver fylla på min garderob, vad vill ni se ifrån? Ni fick rösta och majoriteten var på H&M och på ASOS. Så jag hittade fan ingenting på H&M. Så jag tog ASOS. Och jag satte också en regel för mig själv att jag inte skulle göra någonting. Den här påsen kommer ju att driva mig till vansinne, eller? Jag la tydligen den där. Jag lovade mig själv att jag inte bara skulle ta svarta grejer. Och jag har tror inte valt, jag kanske valt en svart grej. Så låt oss hoppa in i den här haulen. Alla produkter som jag kommer testa den här videon lämnar jag reklamlänkar till här nedanför. Det betyder alltså att när du klickar på de länkarna och handlar så känner jag en liten summa som, ni vet, gör att det här kan vara mitt jobb. Ni fattar. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Nu kör vi en plus size färgglad sommarhaul. Okej, det här är alltså första klänningen. Den är väldigt tight här, ser ni? Åh! Oh! Och jag har kanske inte bästa BH:n under. Men det är en klänning alltså med fickor. Och den är lite puffig och ganska lång. Alltså den är jättefin, men den är alldeles för tight här, ser ni? Det bara drar åt, alltså jag fick nästan inte på den. Jag kommer antagligen ha väldigt svårt att få av den. Den här var väldigt billig, men inte mixminimum. Jag gillar verkligen... Alltså hade jag varit lite mer händig, då hade jag klippt av den här och gjort den här till en kjol, för den är jättefin. Men den är för tight, alltså jag kan inte andas här. Och det var ju synd, för färgen är ju jättefin. Och jag gillar den här typen av så här enkelhet, att jag inte behöver ha någonting annat till, utan jag bara tar på den och så är jag färdig. Oh, men jag har svårt att andas i den alltså. Okej, nu har jag inte bästa BH, precis som vanligt när jag spelar in den med haul, så man tycker att man borde kunna lära sig. Men det här är en tvådelad klänning, det är typ som en slip, en grön slipklänning under. Och sen är den här i mesh, förlåt, men jag är, det här är så fint, alltså. I would wear this every day. Alltså, jag älskar den, den är ganska lång också, men jag tror att jag kan dra liksom i de här snörerna för att få den kortare liksom. Men jag vill ha mer draperat liksom. Men alltså jag älskar mönstret, jag älskar färgen, jag älskar allting med den här. Den här får full poäng för mig. Det här blir ju perfekt om man ska ut då. Alltså nu går väl inte jag klubbar så mycket direkt, men du vet, ut på krogen, ut och käka. Älskar färg. Älskar. Och den är så tunn för att det är det här meshiga. Så jag kommer inte svettas och föra liv i den här, hörni. Och jag kan också ha på cykelbyxor under utan problem. Och ändå känna mig att klänningen är i fokus liksom. Åh, jag gillar den här jättemycket. Den här var jättefin. Really green. I love that phrase. Åh, den här är också jättefin. Jag skulle haft en annan BH då till den här också, men den är som lite tungt stickad, blå. Den är lång nog att den inte går precis vid liksom rumpan. Jag kan böja mig ner i den, den är bra. Den är väldigt tunn så att den känns inte för varm. Jag älskar också färgen. Den här, hörni, tror jag jättemycket på. Alltså den här tror jag att jag kommer tycka jättemycket om hela sommaren. Jätteskön. Väldigt färgglad, jag kan också tänka mig att jag skulle kunna ha ett par leggings som kofta till den här liksom på vintern eller så. Just för att den har den här stickade, räfflade, whatevs, I don't know. Jag kan inget om fabrics, men alltså förlåt, men hur fin var den här färgen. Besatt. Alltså verkligen besatt av den här färgen. Så himla fin, vad tycker ni om det här? Glöm inte bort att ni vill höra alla era tankar här nedanför. Det här är väldigt, väldigt mycket kläder. Jag förväntar mig inte att allt kommer att vara bra, så jag kommer behöva skicka bort lite som den första klänningen, skicka tillbaka. Men, ni får också rösta lite grann, så vänta med att skicka tillbaks innan ni har röstat lite. Så kanske det är någonting som ni tycker är jättefint som jag borde behålla, och något som kanske inte är så smickrande som ni tycker jag ska behålla. Skicka tillbaka, givetvis. Okej, det här är en byxdress, så jag vet inte riktigt vad jag tycker om den. Först så tänkte jag direkt, den här är alldeles för liten. Den har lite plats här liksom, för jag har ju inte några bröst att direkt prata om liksom. Men den sitter faktiskt helt ok. Det är lite, du vet, det här att det blir lite snippvarning. Eller alltså lite camel toe varning. Men samtidigt hade jag inte velat ha den större.
för att benen är så här fladdriga och härliga. Jag tror att jag gillar den, när de här brukar, alltså även om det är ett stift tyg eller man ska säga, så tror jag att de brukar ge med sig liksom lite grann och bli liksom lite mjukare över tid. Jag måste nog, jag gillar ju verkligen mönstret, jag gillar verkligen hur det sitter. Jag önskar att den hade suttit lite lösare runt magen. Jag är rädd att det blir lite så här nu, vet jag, spänner ut mig. Att det kommer bli så, men det kanske inte blir, för det är inte så att det händer jättelätt. Men den här behöver jag definitivt hela er åsikt om. Vad tycker ni? Ska jag behålla den här eller inte? För det här blir svårt tycker jag. Men fin, jättefin byxdress verkligen. Jag har nada complaints. Förutom att den är lite tajt här. Kan du hjälpa mig, Fredrik? Jag kommer inte ur den här själv, jag kan inte gå härifrån. Okej, den här byxdressen var väldigt lik men samtidigt väldigt olik. Mycket bättre, här har jag liksom lite mer rum, förstår ni, så här. Liksom i magen, och det gillar jag. Den har det här senapsgula tyget, den har samma, den här typen av ben som förra hade. Den här ska jag absolut ha kvar, jag gillar den här 70s, eller 70-tals-viven, liksom. I really like it a lot, jag tycker det är en fin färg. Ja, den här kan jag definitivt ta. Will use. Och den är ju då, precis som förra då. Jag tror inte att jag kommer behålla förra förresten, för nu ser jag, nej titta. Jag tror inte stängt ordentligt kanske. Jag kommer inte behålla förra, för att jag märker nu hur tajt den var. Och det kanske såg jätteroligt ut på kameran och tänker ni, men gud varför övervägde hon det? Men den här är precis som jag vill ha den. Det blir lite det här du vet med byxdress och du vet snippområdet. Men jag bryr mig ärligt talat inte om det. Det är väl ingen som går runt och tittar på min snippområde hela dagarna liksom. Men jag älskar den här. Den här är jättefin. Den här skulle jag gärna haft i många, många fler färger. Och jag gillar den här lite såhär barndiarré slash senapsgul typ av färg. Jag tycker det är superfint. Speciellt på sommaren. Ett par, om det hade varit ett par fickor på den här också, så hade jag varit one happy bird alltså. Men den här var ju fin tycker jag. Den här får absolut stanna. Okej, jag ville ha ett mjukisset som var lite färggladare. Men det här kändes faktiskt inget bra. Mjukisbyxorna är för det första väldigt, väldigt tjocka. Det här är Adidas tror jag, eller? Ja, Adidas. För det första så är de väldigt, väldigt tjocka, så att jag tror att de är lite för varma. Jag vill kunna ha dem typ året runt. Den här har lite konstig fit, den är lagom men ändå liten. Nej, det här var inte, det var inte heller, alltså jag hade behövt bara liksom, när jag jobbar hemma som jag gör numera, så går jag ganska mycket mjukiskläder liksom när man filmar och sådär. Så jag är ute och går med hunden och så, då vill jag ha någonting lite snyggare liksom. Men, ja ni. Det här kände jag mig, jag älskar orange men jag känner mig mer som en pumpa i det här. Än något annat, så de här tror jag, den här ska jag inte behålla. Det här kommer inte jag använda. Och då älskar jag ju som sagt färg. Men inte den här typen av fitta alltså. Sitter fruktansvärt dåligt på min kroppsbyggnad liksom. Nope, nope. Det blir inget med det. Inte det här. Byxorna hade jag kanske haft kvar, men jag tror att jag, nej jag tror att de är för lite för varma faktiskt. För att jag verkligen ska älska dem riktigt mycket. Åh, det här vet jag fan. Jag tyckte typ att det var lite snyggt och sen tittade lite närmare och vet inte. Den är tvådelad och jag köpte delarna för sig. De är väldigt tunna, väldigt så här tight alla 90-tal liksom. Och ner till på de här byxorna så är de ju då flared. Och jag gillar dem. Det här är färgglatt och poppigt. Men frågan är om jag tycker att jag känner mig så jävla snygg i dem alltså. Jag har som sagt, jag har pratat om det förut, en kropp är bara en kropp liksom. Jag har inga problem med min. Men en del saker får mig bara vara så här. Men gud, hur ser jag ut i det här? Jag vet inte. Jag kanske skulle gilla dem bättre om de inte var ihop. Typ tänk en stickad tröja till de här byxorna eller en svart lång kjol till toppen. Att jag liksom tycker att det blir för mycket när de är ihop, och då gillar ju jag för mycket. Men det kanske är det snarare som jag tycker är problemet. Vad tycker ni? Hade ni gått ut med de här? Alltså det hade jag. Hade någon nu bara, nu ska vi gå ut, vi ska åka till Maxi. Då hade jag lätt gjort det, så känner jag. Frågan är ju, oh hicka, frågan är ju om jag bara kommer att använda dem. Oh, hicka. Oj, oj. Okej, nästa produkt var bara en tröja. Den här missade jag att jag klickade i, men den här var ju fin. Frågan är ju om den såg ut på ett annat sätt.
på hemsidan, men den är ganska lång. Nu har jag bara trosor här då, men den är ganska lång, väldigt fin. Den här kommer jag behålla till en kjol eller till ett par, jag vet inte, men den här tycker jag jättemycket om. Den här typen av väldigt basic tröjor, det har jag väldigt lite av. Jag har bara svarta liksom. Så jag måste göra mig av med den här hickan innan jag byter till nästa plagg. Men jag gillar den här, och den gröna färgen är väldigt fin. Det här blir nog jättefint i höst till bara till ett par jeans liksom. Så I like that. Nu ska jag bra med hickan när jag fortsätter. Yes! Jag älskar den här. Den här matchar också mitt smink idag. Vansinnigt bra. Den är ganska lång. Ungefär nedanför knäna. Långa ärmar. Alltså tänk er den här. Ett par stora solglasögon. En drink i min hand. Alltså wow. I'm feeling it. Den här är så skön. Den är ganska tjock. Så jag skulle inte frysa liksom en vårkväll. Men den är ändå inte så tjock att jag inte kan ha den i sommar. Alltså jag älskar den här. Jag känner mig också superdunderfin i den här längden. Och jag älskar den här. Tänk er bara drinken i handen. Åh, so excited! Jättefin, 10 av 10. Det här är min favorit hittills. Inga konstigheter. Jag älskar så här färgsprakande som jag känner mig så här fin i. Och färgerna är amazing, om jag får säga så själv. Oh wow. Samma problem med BH igen. I would pick another one. Men jag älskar färgen. Den här skulle jag kunna tänka mig i 7 olika färger. Den har den här superbekväma, ni vet. Super stretch, vare sig jag har push up liksom. Eller sån här bara tyg BH som jag har idag. Den är fin. Jag kan ha den här liksom. Okej, det blir inte så bra bak nu då. I och med den här BH. Men den har en jättebekväm och fin längd. Den är jättefin i färgen. Alltså jag älskar allt med den här. Okej, jag trodde typ att jag skulle känna mig lite så här Margareta 1998 style. Men jag tycker den är jättefin verkligen. Åh, oh, älskar färgen. Den här måste jag göra också en färglook som matchar bra till. Och jag gillar också att den inte är så djupt urringad. Jag var liksom inte oroa mig ut och leker med mina syskonbarn. Eller ut och går i skogen. Kanske inte. Jo, men vi är ute och går ganska mycket i skogen på sån här, du vet. Det är inte så skogigt, utan det är verkligen stigar. Och då skulle jag nog ha något sånt här på mig faktiskt. Jättefin, den här kommer jag ha jättemycket i sommar. Älskar färgen verkligen. Så himla bra färg. Ja, det här var den enda svarta som jag beställde, men som ni ser så är den här för liten, för den strammar av på ett annat sätt och vis. Annars hade den här varit fin, tror jag. Jag tror att jag tyckte om den här, det är som en sån skjortevariant, lite såhär draped, väldigt smickrande. Och när man liksom gör så här, kan man knappt kan andas, så ser den ju fantastisk ut. Men så kan jag inte gå. Så, det synd ju. Den här var jättefin, men nej. Alltså det går ju inte. Jag har inget annat att säga, det är liksom, den är lite sånt här glansigt tyg som jag tyckte hade varit fint. Men det blir ju såklart inget med det. Synd, jag hade velat ha den här till en specifik grej som jag tänkte på i sommar. Men det är inget med det. Apropå det, så ska jag vara toast med den på ett bröllop i sommar till en av mina bästa vänner. Och jag behöver en klänning till det. Och skulle ni vilja att jag gör en testarvideo på det? Med kläder, så se till. För då tänkte jag att jag kanske skulle ta med er till en sån här lite klänningsbutik och testa lite olika. Så får ni rösta. Skulle ni vilja det? Let me know. Okej, det här är också en sån här lite mer typ byxor som jag kan ha everyday. Och nu är det lite knäppt längst upp för att jag når inte den alltså lätt själv. Jag orkar inte stressa med det. Den är jättefin och jätteskön. Tunt sånt här bomullstyg. Det är väldigt flygigt. Den här älskar jag också, skulle också kunna tänka mig ha i 20 färger. Tänker bara liksom med, du vet, ett litet halsband, en liten väska, ett par solglasögon och det var det där med drinken igen i min hand. Jätteskön, verkligen superskön. Dock så tror jag att det här är en sån här färg som man ser svettflickar på, fett enkelt. Så kanske mer kvällstid när man kanske inte är så varm, jag är väldigt väldigt varm av mig. Så kanske det när man inte är så himla varm av sig. På kvällarna. Nu märks det dock att jag är varm för mina eksemkliar som en motherfucker. Men den här var jättefin. I would use again. Nu är vi nästan färdiga. Så låt oss rulla upp det här. De sitter grina. Jag älskar orange som ni kanske har märkt i den här videon. Och jag älskar den här. Den här är lite svart ribbad. Den är
lite kort men ändå så att jag kan röra mig, jag kan dansa, jag kan göra saker. Den har en superfin skrikig orange färg som jag tror att skitmånga skulle passa i verkligen. Och de här små snoddarna går ju då också att dra upp lite så att den blir lite mer revealing. Men jag känner väl att den kan vara där nere lite grann. Jättefin, jag tycker jättemycket om den här. Det här måste vara en av de bästa grejerna hittills. Jag har en sak till, men jag har ingen tröja att testa den med. Det här är en kjol som ser fruktansvärd ut i verkligheten. Jag kommer inte behålla den, därför orkar jag inte ens gå och hämta kjol. Jag tänkte att man kunde ha den lite så här, lite längre upp. Du vet så här, med en vit tröja typ. Men det här ser bara ut som ett milkmaid. På ett inte så sexigt sätt. Så den här kommer jag inte heller att behålla. Men den här däremot skulle jag kunna tänka mig ha i tre färger till. Superfin, fin orange färg också. Alla grejerna var alltså från ASOS. Jag har länkat alla här nere. Det finns reklamlänkar, det finns rubbet om ni är sugna på någonting eller om ni bara vill kolla exakt och så. 50-50 kanske, jag tror inte ens att jag behöll hälften. Det blir så ibland. Oftast inte, oftast behåller jag, nej det gör jag inte. Alltså det blir lite så när man gör house. Jag vill att det ska finnas tillräckligt mycket att det finns några fina saker. Men jag vill ju också bli nöjd själv. Förstår ni vad jag menar så? Så att det blir att skicka tillbaka ganska mycket. Kanske gör vi en till sommar haul faktiskt innan sommaren. Eftersom jag känner att jag bara sparade typ 1, 2, 3, 4, 5, 6 grejer eller? Alltså innan nu då ni får rösta. Det som jag gillar allra bäst är typ den första, den här gröna meshklänningen. Känner jag mig svinsnygg i. Och jag gillar verkligen den här orangea. Så lov att berätta för mig här nere och den färgglada som matchade ögonskuggan så bra. Så skriv jättegärna kommentar med allting som ni tycker är nedanför. Tycker ni det är kul med lite kläder emellanåt? Vad vill ni att nästa video ska vara? Ja, ni hänger med. Tack för att ni kikade. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi igen snart.